Vi är borta vid mellan Valla och Huldinge. Fy fan, här är det. Här är vägen doserad. Jävlar vad doserad den är. Ja, men det ska vara där kurvor. Jo, det fanns en svart snigel här. De har klarat sig tydligen här. Men den går svart. Han klarar sig över vägen också. Nu kommer en bil. Så ska vara ner någonstans. Det tar ju en stund för dem att gå över vägen. Det är tufft. Oj, oj, jag var nära. Här. Nej, fan. De är sorter, vet du. Den där svenska arten, det är ingen spansk skogssnigel. Det ska man sätta på en sändare på så man kan man följa dem. Det gör de väl kanske också, forskarna. Vi sätter på lite chip på dem. Så kan de följa dem och se vad de håller på med. Hur de övervintrar, hur de lever. Det finns så små chippar nu. Gå för det här när snack om den här reken. Han skjutsade någon till Valla. Och där var någon som skulle stanna pissa här. Den är mellan Valla och Huldinge. Det här är AK-väg det här. Gamla Stockholmsvägen. Ja, det är någon som har smält den där reken där. Det har blivit rutten. För länge sedan. Jo, det går inte undan här, vet du. Där borta går den andra vägen. Det här är... Sen går det väl en gammal, riktigt gammal väg någonstans. Någonstans här. Häst- och vagnvägen. Den borde gå här emellan någonstans. Sen går den bitvis på samma ställe. SJ här, banan. Det är inte så gammal banan. Då ska du inte kurva härifrån emot Stora Malm. Utan måste jag börja kurva redan borta vid Sparreholm. Tror jag. Men det finns det ett enkelt spår också. Jag vet inte fasen hur det fanns. Ja, det fanns privata små stumpar. Men britterna lärde ju svenskarna att göra räls. Vi skickade väl dit träkål en gång i tiden. Innan man kunde använda stenkål. Till kanoner också. Det gick ju till så. Och det gick över med båtfrakt. Ifrån Sundsvall, vet du. Bland annat. Det gick inte, det fanns då järnbana att transportera på. Inga lastbilar och bilar och vägar. Då var det ju sjöfarten som gällde. Och de gick väl på, det var ju träbåtar en gång i tiden. Det var till och med så de inte kunde, de hade inga spikar. Det är sant, järnåldern. Det gick väl kanske med aluminium eller med kopparköm. Nej, de hade träplugg. Våra förfäder. Han har ju redan varit valv. Kommer det en mer valv här? Vallgårda. En valv. Tog Per Fornes distrikt. Forne Per. Den där masten där, undrar vad den är för masten. Det är en mast där borta också, det är två master. Det är Telia som är där borta. Är det Komvik som är här? Eller? Ja, det kanske är järnbanan. SJ har väl egna kommunikationsmaster. Nu kommer det, brum brum. DHL. MTRX. Det låter bra, det är dubbeldäckare va? Är det inte dubbeldäckare också? Här är någon som har tappat något. Det var något spännande som låg. Där ligger också barnskor i den här flen. Och en rattmuff ligger längre bort här. Någon som har tappat, kastat ut. Någon som har för mycket pengar, rattmuffen kastar man ut bara. Här finns det körsbär också. Sura kanske. Så kommer det äpplen här också. De sprider sig. Här kommer kommun också på jag. Fan, de måste ju underhålla kommun. Det går inte att bara sälja ut allting för en krona. Och låta det sköta sig själv. KFAB. IP har varit en spänn va? En krona. Skölding IP. Så
får ju idrottsföreningen själv klippa gräsmattor och underhålla och så. Men man får ju som sagt lite pengar från stat, kommun också, staten. Aktivitetsstötte heter det. 6 styckna människor på ett sammandrag. Ska man skicka in. Det är väl staten. Det var så att tyngdlyftarna, de höll ju på att träna på julafton med. Och minigolfklubben, de spelade minigolf på vintern. Men. Fast de hade inga inomhusbanor. Ja, det har varit lite hia där, ballade. En fusk. Aktivitetsstöd heter det. Sen skulle de arbetslösa också ha någon slags aktivitetsstöd också. Fas 3, vet du. Här kommer det. Är det en Scania eller en Volvo eller vad är det? Det står ju inte längre vad fan det är för lastbilar längre heller. Det borde... Där, man ser inte skillnad på dem. Det var ett märke fram. Ja, det är Volkswagen. Eftersom det heter ju... Det är Volkswagen som äger Scania. Och Volvo Geely, det är kinesiskt. Ja, det är huvudkontor i Kina. Fan. Fast de tillverkar dem i Sverige, de här nya bilarna, elbilarna. Om det nu blir tull på de bilarna i alla Kina, kinesbilar, då drabbar det svenska bilbyggare. Det är konstigt. Ja, det får ju bli tull på dem med. För att kinesiska staten är med där någonstans och subventionerar batterierna. Ja, men det är väl våra förestater, det är väl de subventionerar allting i Sverige med. Varenda jävla aktier är subventionerat. Maten här. På något sätt. Och EU också med att subventionera bönderna. Även företagen. Det är subventionerat. Subventioner, det heter ju någonting. Det är stöd. Det är inga pengar rakt av, men det är avdrag. Det är väl också bidrag. Jag har förstått. Gärdsgårdsbidraget, då fick väl stenmursbidrag fick de ett tag. Sen är det så att kungahuset i Sverige får väl störst, stora, får mest bidrag från EU. Av någon konstig anledning. Ja, det underhåller alla slott och herresäten. Som är fäfot. Men då ska ju vara kvar fast de inte... Då kan inte bli potatislager av dem. Och det här Åsa folkhögskola, det är väl... Det ägs ju av oss också. Det är region, landstingsägt. Är det inte så? Ja, men fast rektorn är... Ja, den är tillsatt. Rektorerna... de är ju privata. De är lärare. De går ju själva. Folkhögskolorna går ju... Fast de går ju på bidrag också, avdrag. Lärarna. Det är sant. Det är också svenska lärare, statliga lärare eller privata lärare. Det är inte Eriksson som betalar lärarna. Det kunde de gott göra förresten. Eller företagen. Jakob Wallenberg, han är ju storägare, han är ju chef för Svenskt Näringsliv. Då kan han i princip betala utbildningssektorn. Ja, att ställa lärare. Alla lärare. Förutom de som är kommunala. Oj. Åh, fick jag mygga. Åt upp en mygga. Åt maten tysta mun. Jag har tagit lite foton på massa tallar här nu som är tvillingar. Det är kul att se sådana tallar. Ska du vara i skärgården och titta på tallarna där? De är gamla som fan och de är vindpinnande. De växer ju inte. Det står still. Där borta är det stora tallar också. Och här är en stor jävla tall. Oj, vilken tall. Man ser på tjockleken att de är gamla.
Men det är också en stor tall. Och nu är det som äger den här plätten här. Här är grustaget framme. De dumpar en massa skit från där de rättade ut banan här. Ja, de tog ju bort alla kurvor. Och sen svetsade de ihop banan. Det vart inga skarvar. Ja, den kommer på andra sidan här. Motionsspåret, det är väl sågspån fortfarande kanske, jag vet inte. Vi var där och lagade lampor och sånt där. Det var ju Alu, men det var JP, så Skölding IF också, som var med. Så det här är väl landstinget också. Bengt Bredrup och Gunnhäglund. Tränar med fjärnsyn. Tränar med tv. Det var tider. Då fanns det Edusspår att kuta på, vet du. Märker jag att ställa upp bara sen, för fan. Det ska gå till Edusspår här, annars jävlar. Nu kalhygger du bara. Och ingen, så flisen är dyrs in i helvete, sågspånet. Det går till städerna. Här är ju grustaget. Det fyller med en massa skit från SJ, vet du. Ja, men grustaget, de är, det är en ås här. Det är en ås. Oj, det är... de har fyllt igen ganska bra. Ska vi ner och titta någon gång och se hur det ser ut. Det sitter några här och filosoferar också på bänken här. Ja, en tall här också. Titta på en tall här. Så kan man lyssna på ledningarna här också. Man är elallergi, har du elallergi, då kan man ju höra massa saker där. Elmusik. Elektronisk musik. Sant. Det är kärret här. Det, fasen. Det vart ju kär här. De grävde ut kär här. När de drog avlopp till Flen. Och sen tillbaka med bajset från Flen till Katrineholm. Det är business. De här asporna kommer ju ramla ner snart. En asp och mjölk här. Jag tittade på mjölkpallen igår, vad hette den? Det var ju Vägverket i mjölkpallen, vad hette filmen nu? Midats midvinter. Det var 1983. Jag streamade den filmen. Jag har sett den förut, vet du. Han jävlar sig med bon där, vet du. Staten, Trafiksäkerhetsverket. Men bönderna hade mycket ihop i samhället där. Så de gjort en riktig mjölkpall här, vet du, med snabb cement. Och jävlar vad det small, vet du. Det var mjölkcentralen på den tiden. Det var inte Ala heller. Det var mjölkcentralen, fick vilket berg det här. Det här är Fornborg direkt om man tittar så här nu. Tjurestadskans, det här är ju riktiga Fornborgen. Det var här de bodde, de riktiga stenåldersmänniskorna. Eller järnåldersmänniskorna kanske. Det är svårt. Man måste ha fantasi, vet du. Det är sant. 5000 år sedan, det är ett tag sedan. Men det är inte så jävla länge sedan. Om man tänker sig, jag snackar om miljoner ljusår, år. Det är så mycket, det blir så mycket då när det blir rymdsnack. Det går inte till, vet du, men de har inte talen ens. Och de svarta hålen, temperaturen i de svarta hålen, densiteten, det är kraften där. Men det kommer snart något som, ja det var så, svarta hålen, de finns inte fast de finns. Här får i alla fall en gren som har ramlat ner från Sven Gren. Här ska vi ta bort. Det är en asp. Krygers lilla trä. Han hade ju på något port på tändstickor en gång i tiden, stackaren. Det var inte så bra. Titta nu, titta rotvälta där, en tal. Ja, ja, och sen en björk också. Nu kom man där. Där kan man gå upp och titta under den där rotvältan, kan man hitta något. Från svunnen tid, om man har fantasi. Jag ska göra det någon dag sen. Det är sant. För att det behöver inte blåsa mycket, vi förstår när det blir höststormar sen.
Ja, de är inte, träden är inte friska, säger de då, när de ramlar ner, vet du. Jag undrar det. Ser frisk ut den där tallen. Det är väl tallbarksborrar. Det finns ju tallkryp också som äter tall. Om man inte symbios med naturen, då får man problem. Då ska jag vara blandskog egentligen. Då binder de upp varandra skogen. Det vet du, det visste du med Gudrun. Gudrun. Blandskogen klarar sig bäst. Det var inga jävla plantager. Plantagerna, de åker, det kallar det skogsbränder. Det är jävla vad det brinner. Barrskogen tar sig. En sån här tät barrskog. Det brinner så in i helvete. De bodde i Calyptus i Spanien. Och Portugal. Det brinner så in i helvete fast de har korkekar. Korkeken klarar skogsbränder. Det är idioter. Men de tjänar pengar, vet du. Det är inte spanjorerna själva, utan det är deras idioter till ledare som är puckade i huvudet. Det är Francos polare, vet du. Eukalyptus såg de i Indien också. Nu ska det bli i Australien nämligen, för att där bränder där i Australien, det är naturligt. Fast det blir varmare nu så då brinner det ännu mer. Här kommer det upp. Det är inte druvfräder, det är såna annan fräder. Växer fort. Förstår rådjuren som springer och kockar eller dovhjortar, den här skiten. Det är jobbigt för dem. Innan barret rör dem av och sen ska grenarna av. Vi skulle haft såna mammutar här som gick runt här och trampa upp lite. Här har vi en sån där. Bägge två de här är på väg att dö. Jag kan se på avstånd när det blir såna bruna märken på barken. Jag behöver inte gå fram och titta så att det är barkborrar. De här två här. Och den där. Allihopa här. Då kommer de ner på vägen. Då får de komma hit. Alltså. Då får han Chabo komma hit med sin motorsåg. Sin huskvarna. Han har väl en huskvarna Chabo. Ja, det är små träd, jag kan kasta skiten tillbaka in i skogen alltså. Det värmer de här stora. Jag har en stor... Att den där storgran där borta klarar sig. Det är troligtvis tyskgranar de har tagit hit, vet du. Det är överklassen som håller på med efterrivning. Där är den jävla tyskgranar, vet du. Det ska ju vara den gransorten som tål den där barkborren. Jag tror det är så i alla fall. De har tagit hit de jävla sorter. Det är som kortottan uppe i Norrland. Kortottatallen. Men den skulle ha klarat sig med. Det var ju bara att de hade stoppat i jävla plastpåsar och skit. Rötterna. Sen ska man ju plantera med maskiner, vet du. Två med maskiner här med i backen. Men de slutade ju med maskin. Sen kom det... Det var Wille Stridspolare som kom ifrån Baltikum. De är billigare än Hölding IF. De kan ju plantera dem med. Men det var till billigare att ta hit billig arbetskraft. Från Kolmården eller någonstans. Filmerna. Det är så det går till, vet du. Globalisterna. Först ska man ha EU som stor marknad och sen ska man manipulera den där välfärden som några har byggt upp på Monkey Business. Ja, det är business. Business i Osjölskräckna danskfan, vet du, på Valla Industri. Jag tänkte säga till han. Åk hem till din jävla Roskilde Bank och håll käften på det danska jävla, tänkte jag säga till han. Han kom från Hirschhals, vet du. Det är så jävla stor, vet du. Det är hela Europa som marknad. Ät min skit. Lille Frank, han är bättre där. Hirschhals omnöjd. Ringköping. Hirschhalsar lite grann. Lille Franken, han håller ordning på dem. Jävla svin. Storbönder i Danmark, det är samma pack som svenskar. Och de har fideikommiss i Danmark med kanske fortfarande. Fast på ett annat sätt. Ja, det är ödesfrälse. Släck med Hirohito, vet du. Ja, det vart ju Hirohito i Danmark. Hirohito, det är ju inga problem. Japanska marknaden.
Sen att han var krigsförbrytare när kejsaren Hirohito, det är en annan sak. Det var lika mycket som det var att danskarna till Adolf Hitler och nassarna. De var ju nassar hela bunten och Adolf Hitler sitter i Danmark också. Men de kunde inte li att de var ockuperat. Samma i Norge. De älskar ju det jävla Adolf, det renrasiga snacket. Grönländerna förut, de hade de ihjäl. De gjorde det, danskarna. Deras så kallade... Som i Sverige, våra samer. Det var ju samma, det är samma sak nu. Vi ska ju exploatera dem så mycket vi orkar. Gela sameby ska vi gälla annars. Gelas. Gela Sverige. Ska... Då kan de hyra ut jaktmarker till den där... Sant Vincent Riese från Stockholm. Han ska ner till Afrika och skjuta vilt och sen till Indien. Det är bara stoppas där jävla, för de är bara ute efter en sak. De får stå kut när de skjuter och dödar. De är bra som militärer också. Det är samma skit. De skjuter till och med åster och gnuer, vet du, bara för att få skjuta, vet du. Och ekorrar med, för det är bara för att döda. De är sjuka, de människorna. Nu kan vi det här. Hej då.